Viktor Frisk, Peter Magnusson, Anna Lindberg, Marcus Aujalay, Thomas Wassberg och Agneta Sjödin ska korsa Atlanten i en segelbåt. Till sin hjälp har de en besättning bestående av bland andra skepparen Gunnar Gurra-Kranz, som har seglat internationellt i över 30 år. Jag har seglat förut, så jag vet vad det innebär. Inte minst när det blåser storm, då smäller det rätt friskt i skrovet om man tror att båten ska bli kaffered. Jag är glad att jag inte är sjösjuk, säger Agneta Sjödin till TT. Thomas Wassberg däremot har på senare år börjat känna sig sjösjuk till havs, men han tror sjösjukan kommer att ge med sig allt eftersom resa på 500 mil över öppet hav till Riga läggs. Jag får se till att ta tabletter i början, men sen tror jag det går över, säger han. Jag har varit ombord på mindre segelbåtar, men det var länge sen. Värst är nog om det inte sker så mycket vindmässigt och blir långtråkigt. Viktor Frisk, Thomas Wassberg, Agneta Sjödin och de andra deltagarna mönstrar på den 24 meter långa segelbåten den 19 januari. Programmet går under arbetsnamnet Över Atlanten och kommer att visas på Kanal 5 och Play hösten 2019.